Ja, det står nu klart att journalisten Kim Wall styckats på Peter Madsens hembyggda ubåt och att hennes kropp sänkt i Öresund. Det som ju fortfarande inte är känt är exakt hur hon dog. Mm. Peter Madsen säger ju att hon råkade ut för en olycka på ubåten och att han begravde henne, som han uttrycker det, till sjöss. Och den här händelsen väcker naturligtvis starka känslor både i Sverige och Danmark. Och även en internationell stor nyhet. Vi har med oss Niklas Långström som är våldsbrottsforskare och professor i psykiatri. Han är med oss i Köpenhamn där han är på konferens just i rättspsykiatri. Pratar ni om det här fallet i Köpenhamn nu? Ja, det är klart att det i pauser mellan de planerade momenten förekommer att vi diskuterar det här. Därför att det är sånt som ligger vid sidan om det statistiskt normala, om man får uttrycka sig så, när det gäller allvarligt och dödligt våld, väcker ju tankar. Vi jobbar ju, många av oss, med det här med att försöka förstå orsaker till men också förhindra våldsbrott. Och då blir det ju många frågetecken förstås som kvarstår i det här. Också. Den misstänkte då Peter Madsen har ju erkänt lite stegvis olika saker som han då har, som de har gjort så att säga. Och kan man förvänta sig att det kommer komma fler erkännande? Hur nära sanningen är det möjligt att komma, tror du, i det här fallet med Peter Madsen som förövare? Ja, så det är väl två huvudsakliga källor till information. Det ena är ju vad Madsen själv kan tänka sig att berätta utifrån vad han orkar och vågar. Och det har ju mycket att göra med vilken relation han får med förundersökningsledarna och om han så att säga vill berätta detaljerna. Det andra är ju det som vi också ska prata om nu, nämligen vilken information kan man få från den döda kroppen och från brottsplatsundersökningen. Men helt säkra på exakt vad som har hänt, det kommer bli väldigt svårt, för att det är ju en indiciekedja och en sammanläggning av många små bitar av information. Det är en reaktion igår från Peter Madsen själv var att han sa att jag är lättad över att kroppen har funnits. Hur ska man tolka det? Är han lättad därför att nu kan han berätta saker, eller är det en ren lögn, eller vad tror du? Ja, det är också som sagt svårt att värdera i enskilda fallet, för så totalt sett så är det så pass få allvarliga våldsbrott där vi känner till att kroppar har så att säga styckats på det här sättet. Men visst kan det vara så att det är ju inte så att man är enkel i sin känsla när man när man misstänks för sånt här allvarligt brott. Så jag tror att han i någon mån också kan vara lättad. Men visst, det är blandade känslor. Snaran dras ju också åt kring honom i det här. Häng kvar, Niklas Långström. Britta Sill, du är rättsläkare på rättsmedicinska enheten i Stockholm. Ja, vad kommer man att kunna utläsa ifrån kroppen så att säga, för att närma sig det här mysteriet? Det beror ju på vilka ytterligare kroppsdelar man hittas. Och vad jag förstår, jag är inte insatt i fallet. Jag vet ju också bara det som har rapporterats i media, att man har hittat en torso. Och centralt i en sån här rättsmedicinsk utredning är förstås huvudet och halsen. Men det beror helt på vad den här gärningsmannen säger att han ska ha gjort, vad som ska ha hänt. Vi vet ju fortfarande faktiskt inte om han har mördat henne eller om det har varit en olyckshändelse. Det är så konstiga saker händer. Så att... Men kan man veta att han har styckat henne, eller skulle en kropp kunna bli så sargad av andra skäl? In i en propeller eller något sånt där? Ja, men då ser det ju ut på ett annat sätt. Så att de har ju gjort en rättsmedicinsk undersökning av kroppen i Köpenhamn igår eller i förrgår eller när det var. Och har ju gått ut och sagt med att den här kroppen har blivit aktivt styckad. Och då kan man ju se till exempel på vilket sätt den har blivit styckad. Kanske till vilket verktyg man har använt. Mm. Har varit en såg eller yxa. Hur svårt är det för en person att stycka en människokropp? Det är inte så svårt. Det är bara man har verktyg. Såg eller yxa är väl det bästa. Kniv är ju lite svårare om man har bara en kniv. Då måste man ju liksom Och då pratar vi det rent tekniska. Niklas Långström, hur svårt... Ja, Niklas, det har kopplats ner. Jag tänkte, den stora faran ligger väl i det mentala. Hur svårt är det? Ja, precis. Mentalt det krävs ju ett visst psyke att kunna stycka en kropp. Speciellt på så här kort tid som den här personen har haft på sig, vad jag förstår. Det är ingenting han har gått och grubblat på och tänkt igenom, utan det här verkar ju ha gått rätt så fort. Hur påverkas bevisföringen av att en kropp har legat i vattnet?
vattnet i sig kanske inte påverkar så mycket, utan det är snarare tiden. Så nu har ju kroppen legat i vattnet i kanske 10 dagar. Och det är klart att ju längre en kropp blir liggande både i luft och i vatten, desto mer suddas ju vissa mer subtila tecken ut. Det kan vara svårt att bedöma till exempel blåa märken eller hudavskrapningar, den typen. Men är det större skador, menar, har han stuckit ihjäl henne med en kniv eller skjutit henne eller slagit in skallen på henne, det ser man ju. Mm. Men strypning kan ju vara lite svårare till exempel. Framförallt om man inte har huvudet och halsen. Mm. Hur går en sån undersökning till? Låt säga att man nu bara har en torso att arbeta med. Om man vill försöka ta reda på dödsorsaken. Hur går det till? Man försöker hålla sig. Vi har ju ett protokoll vi håller oss till när vi gör en obduktion. Och oavsett vilket skick kroppen är i, så försöker man ju så hålla sig till det protokollet. Man jobbar med det man har. Så att man gör en yttre undersökning, spårsäkring, fotograferar, dokumenterar. Och sen så öppnar man kroppen och tittar på de inre organen och ser vad man kan se där. Mm. Från en novis perspektiv, så att säga, hur avgörande är det att man överhuvudtaget har kroppen för att kunna förstå vad som har hänt? Hela kroppen, eller menar du? Ja, ja. Ja, det, utan kropp kan vi inte göra en obduktion. Så det... Jag tänker när man gör en utredning i stort, så att säga. Går du att förstå vad som har hänt om man inte har hittat kroppen? Nej. Mm. Då måste man ju ha ett erkännande från gärningspersonen och en detaljerad beskrivning av vad som har hänt. Mm. Tror du utifrån ditt perspektiv att man kommer kunna slå fast om Kim Wall mördades eller inte? Det beror som sagt helt på vad Mattsson påstår. Mm. På vilket sätt ska hon ha dött? Och då kan man ju antingen bekräfta eller avfärda det genom en obduktion. Men så länge inte huvudet och halsen har kommit fram, så blir det ju ännu svårare. Mm. Ja, det är någonting som är så otroligt obehagligt i den här historien, såklart. Och en dimension, nu kopplar sig Niklas Ångström ner, men man har ju sett de här bilderna när de pratar med Peter Mattsson precis efteråt, och han... Nu vet vi ju att han har varit med om någonting i ubåten, men då han ljuger och bluffar och är på gott humör och så här. Mm. Man blir ju helt galen när man tänker på det här. Det gäller att påminna sig också om att det inte är någon deckare det här. Nej, utan isande, allvarlig verklighet också. Vi får fortsätta rapportera. Tack snälla Britta Sinn för att du kom hit.